Det är ju som sagt då riksstämma för friluftsfrämjandet här i helgen. Det här gör man bara vart tredje år och då fattas stora beslut både som rör ekonomi och verksamheten i den här stora och brokiga organisationen. Det här är ju inget unikt för friluftsfrämjandet just. Så här gör man ju i alla stora idrottsförbund. Man gör det i alla folkrörelser i Sverige på det här. Ägnar sig åt det här demokratiska arbetet också. Och vad det betyder utöver verksamheten som man också ägnar sig åt, det ska vi prata om en stund här i Studio Friluftsliv nu. Jag har fått sällskap här i studion av Erik Lundvik som är ordförande för Friluftsfrämjandets riksorganisation. Välkommen hit. Tackar. Hur pirrigt i magen känns det nu så här kvällen innan riksstämman? Det är pirrigt naturligtvis, men när vi förberättar sig nog. Alltså, det ska nog gå bra. Det ska nog gå bra. Vilken stämma i ordningen är det här för dig? Den nionde egentligen, eller tionde, för vi hade en extra riksstämma och sen massa årsstämmer. Så det var en veteran. Det är några stycken helt enkelt. Ja. Är det fortfarande lika roligt då? Ja, det tycker jag. Absolut. Det är lika roligt. Ja. Annorlunda, men lika roligt. Ja. Vi har också med oss Maria Wallin Wollberg. Du, Maria, har fått den stora äran att sitta ordförande för den här stämman som ska gå av stapeln här i helgen. För så känns det lite, va, som en ära. Ja, men absolut. Det är både stort och viktigt. Både att det blir rätt och att det ska vara lätt. För demokratiarbetet ska ju inte vara svårt, utan det ska ju vara inkluderande och framförallt inte krångligt. Så att, absolut, det blir en härlig helg. Det blir en härlig helg. Du har en bakgrund både inom idrottsrörelsen och idag inom länsförsäkringar som också har den här medlemsorganisatoriska uppbyggnaden. Vad spelar det för roll, skulle du säga, att våra folkrörelser ägnar sig åt det här kanske lite långsamma och ibland lite omständliga demokratiarbetet? Ja, men det är ju många gånger resan fram till det här beslutet som ger oss styrkan och kanske också det bästa beslutet. Det handlar ju om att man ska stå på samma grundvalar för att man sen ska kunna ta ett gemensamt beslut som gagnar både helheten men även delarna. Och det är det som är utmaningen för oss. Maria, när du och jag pratade tidigare så sa du att ni inom länsförsäkringar inte jobbar med omröstning och votering utan med federativ massage. Det där är himla spännande. Ja. Vad menar du egentligen med federativ massage? Ja, det är så här att inom länsförsäkringen så är vi 23 autonoma länsförsäkringsbolag, alltså ute i länen. Och vi äger då gemensamt ett servicebolag, men vi som länsbolag, vi ägs av försäkringstagarna. Och för att få ihop den här ganska komplexa strukturen så jobbar ju vi med federationen, det vill säga vi är 23 länsbolag då, tillsammans med servicebolaget. Och för att vi ska få ut mest och bäst av vårt arbete i enlighet med våra stadgar, men också i demokratiska frågor, så måste vi hantera det här i omgångar och helst massera det då ett antal gånger innan man landar ett absolut bra och bäst beslut, både för helheten och delarna. Och det här gör vi ju även i våra länsbolag. Igen den här tanken om att massera fram ett beslut snarare än att votera fram det. Absolut, det är ju egentligen dit vi vill. Istället för att ha motioner och hålla på och snacka på riksstämmer så är det mycket bättre om man kan göra saker i förväg. Och mycket gör vi så idag jämfört med vad vi gjorde förr. Mm. Motioner nämner du här. En ganska viktig del av stämmoarbetet är ju de här motionerna, alltså förslagen som kommer in till stämma. Maria Wallin Wollberg, vilken roll ser du att motionerna spelar i det demokratiska arbetet? Ja, alltså det är en viktig pusselbit med engagemanget. Och det här med motioner är ju en sån bit, eller har varit åtminstone historiskt. Sen kanske det är så att det var väldigt många i många föreningar. Och jag tror att det man har kommit fram till på många olika ställen, inklusive där jag jobbar, det är ju att en väg fram är att man jobbar med flera möten på ett år till exempel där man förankrar saker och ting så att man kan komma till snabbare och bättre beslut. Och kommer man inte fram då tar man ett beslut eller ett möte till snarare. Så det är den här massagen som också är viktig där. Vi kommer tillbaka till den massagen. Precis. Är det bra med många eller få motioner? Vad ska man säga? Kan man bedöma demokratiarbetet utifrån antalet motioner? Ja, alltså har man inga alls, då tror jag att man har misslyckats, det tror jag faktiskt. Men jag tror samtidigt att antalet, det är inte absolut det viktigaste, utan det är engagemanget mellan stämmorna som är det viktiga. Och sen att man då, vissa av de här frågorna kommer absolut att motioneras fram, medan andra kan man lösa på andra sätt under året så att säga.
Erik Lundvik, hur ser det ut med motionerandet till Friluftsfrämjandets riksstämma nu? Det är ganska få, så att det är inte speciellt många. Och det mesta har vi ju hanterat under året. Det är 3 år sedan förra stämman. Men det är inte som det var förr, när vi för 20-25 år sedan. Det var otroligt många fler. Jag hör på det lite att du ser det som någonting bra. Att det är... Det är lite bra att det är så här. Ja. Nej, du tar inte det som ett tecken på lågt engagemang, nej, snarare på nej, god dialog. Ja. Lars Lundström, som är generalsekreterare för Friluftsfrämjandet, han pratade i en film som vi såg lite tidigare här om att Friluftsfrämjandet bidrar till respekten för demokratin i samhället. Maria Wallin Wollberg, håller du med om att folkrörelserna, idrottsrörelserna, friluftsrörelserna kan bidra till demokratin på det här sättet? Ja, jag tror att just det gemensamma ansvaret vi har för planeten, och då när man pratar specifikt friluftsliv, tror jag att det är så många som kan skriva under på. Och att vi har en respekt för att vi, ja, men det vi värnar om, helt enkelt, våran planet. Sen det som också kom fram i den här filmen, att sprida information på ett klokt sätt och även effektivt utifrån att det kanske ska vara digitalt längre fram, kombinerat med det fysiska, det tror jag är både en stor utmaning, men också den här respekten för att man hanterar resurserna på ett klokt sätt. Erik Lundvik, slutligen, vad ser du mest fram emot den här riksstämmohelgen? Det är ju den demokratiska höjdpunkten, kan man väl säga, och jag ser fram emot att träffa alla, även om det är digitalt, så ser jag fram emot att träffa allihopa och se kraften och budskapen åt alla som är med på det här. Tack så hemskt mycket, Erik Lundvik, ordförande för Friluftsfrämjandets riksorganisation, och tack också Maria Wallin Wollberg för att du var med oss från ditt hotellrum här i Stockholm. Du kommer få vara mötesordförande under den här 2-dagarsövningen som Friluftsfrämjandets riksstämma är, och vi önskar er båda varmt lycka till med det ni ska ägna er åt i helgen.